för fan, jag hatar att mycket den vet. Det är vanskligt att träffa. Du är så fort som lite mål. Jag tror att du skulle ha höjre damage med något av det vanskeligaste som är på spelet. Sola är bra laget där när du ser på trära. Sola är i bakgrunden. Fan, nå er sniper her. Jeg treffer alle pillene mine fra andre siden av mappet. Det er så bullshit! Det er så bullshit! Du setter deg på bussen. Klarte du å kappe sitt eget hode? Så er det trolling? Two arms with my fucking brødkniv. You got a brødkniv? Åh, meg mot en annen archer I brødknivfight da. Han har treffet meg to ganger! Han har fått en brødknivkrig da. Han har vitt med det.